Slättare represent. Ni som inte känner till Tonsana är en gammal Smash-legendar som, ja, det var väl i Smash 4 han fick sina fötter egentligen. Resident Mac-legendaren. Ja, precis. Svensk PR-ranking med den sämsta karaktären i spelet. Men, det är inte Tonsana vi ska prata om nu. Nu ska vi prata om Wizard Nico och Kongo Bongo. Som kör Falcon och... Vi har dem åt fel håll egentligen, kanske. Men slunt samma. Ja, men kameran är rätt. Kameran är rätt? Ja, men då så fortsätter den. Bongo är den till höger som kör Falcon. Ja. Börja starkt med en rap-boost. Det är alltid. Red Butter Affairs och... Tar inte att svara på... Nu kommer knä. Nej, men... Varenda Falcon main vill ha den. Vem vill inte ha knä, eller hur? Mamma, jag vill ha ett riktigt knä. Den enda gången uppe jag skulle komma, yeah. Så kom den inte. Men, sånt händer. Vi alla var nya en gång i tiden. Wizard såg knät vad han fruktade. Ja, men det är lite skämd där. Han kommer ut med en till jävla äpplit. Det är faktiskt förvånansvärt bra med sånt där. Den blev buffad då för mig också. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Kongo Bonga är in the zone just nu. Åh, den är så stark. Den där var en lurig uppe. Jag tycker om den. Mixen. Fångar du den med. Han snuffar ju med ett ben. Ja, det är bra. Ja, det är bra, John, jag kommer tillbaka in i chatten. Kongo Bongo med en confident lead. Ja, det här är så fort. Tackar. Det blir en... Det är NG. Tackar. Det är lite för hög procent för att få en affär efter dash-attacken, men ändå vinna neutral är aldrig en dålig sak med Falcon, speciellt när du kan fokusera på att liksom äga sina rull. Gratis affär på affär, eller affär. Det är höga recovery så här, men ja, jag gillar nyheter. Tänka på det lite, Lizard. Det här blir Falcon. Ja, det blir en Falcon Punch här som största punchen leder till döden. Ja. Det är inte varje gång man ser en Falcon Punch. Jag respekterar tanken att recovery högt, men kanske inte hela tiden. Man sitter och håller en... Fyra där också. Ja, den kan du gott och väl ta dig inte upp på. Vi är på rockbaren klockan 9. Det är klart att man har en bira i handen då. Ja, precis. Båda har... Ja. Jo, en corona ser ut att vara. Ja. Sol kanske. Eller? Nej. Som vissa var. Ren sprit. Ren sprit. Hoppat på. Ja, hembränt. Det är därför uppgärna kommer lite så här random, lite utspritt. Uppdatera också. Ja, Kongo Bongo har en ledning. Där har vi den. Jag tror det. Ja, det står som Kazuya där. Frågan är om det här kanske är en... Okej, det är bara vi som inte kan stream layover. Jag tycker det är fantastiskt att du går in och väl låtar när vi sitter i rockbaren som spelar bättre musik än vad vi någonsin kommer ha i Smash-spelen. Det är så. Men spela Shoreline då? Shoreline, ja. Eller Freebird. Stairway to Heaven. Ja, precis. Riktigt bra tryck i den låten. Ge den 5 minuter fram till solo kom på. Tja! Tjena Seb! Hur läget? Shoutout Örebro, bästa scenen. Han kan Örebro. Jag kan inte höra dig tyvärr. Nej. Örebro, RIP Örebro. Örebro. Vadå, har ni stängt av micken? Nej. Kan ni höra spela Smash? Men alltså vilken jävla... Fast han sa, jag hör er. Vänta, kan ni höra mig? Kan ni höra mig? Ja. Vilken tryhard. Johnny, sluta tryharda. Get good. Nu kommer en Peach istället, ja. Okej. Okay. Han spelar Smash på 7 frame delay online. För att varför? Nej, jag såg inte. Vi går in i match nummer 2 och vi har en slammen till karaktär. Vi tar så. Nej. Jag ska gissa stora frågor. Det är runda 2. Peach, en av de kanske tekniskt svåraste karaktärerna i spelet, och man kan inte komma undan med ett en kamerspan. Prinsess-tema så alltså. Ja, sälla till Peach. Jag vill säga det. Ja, men jag vill också säga, jag tror att den stora saken vi kommer se här kommer att ta ut... Nu kommer knät här. Är vi ut? Nej. Nu kommer knät här. Den vill inte ha knät. Ja, det kommer inte komma någon Falcon Punch i alla fall vid... Med sån brinning som Petra. Nej. Rapid Jab vinner stage upp i... Lite lurigt. Och tillbaka. Aptin kommer inte där. Den är lurigt. Den är svår att kontesta med... Oj, snyggt. Ja, grek DI. Klippa den. Ja, det där är ju en grej som kanske har försvunnit med allt. Det kommer knä. Vi har sett både knä och vi har sett Falcon Punch. Kommer det komma en aptit spike? Den är lite mer neutral based i Smash Ultimate än Smash 4.
Vad sa du, knät alltså? Ja, knät, ja, ja, ja. Jag tror du menar grekliga. Nej, grekliga. Det är helvete. Det är helvete. Det är helvete. Det var en... Mint är det numera. Gammal Stockholmsspelare, ja, precis. Ja, bra. Ja, det kommer till att bli. Han kommer inte komma tillbaka. Nej, han vill bara... Han är lite stylad. Nej. Han respekterar honom. Men som Falcon-spelare ska man respektera. Det tycker du inte bara ska det. Man vill styla som Falcon-main. Ja, ja, det är all about the style. Jag kan inte fullgå. Ja, men nu kommer sista skottet här, så jag tror definitivt att han kommer att Falcon-punchera. Balls to the wall. Ja, downer, back, eller up throw. Vad säger du? Så är ju varenda throw, förutom down throw som är uppenbarligen. Nu kommer det. Nej. Aj, miss input. Kom igen, gå ner, gå ner, han försökte. Nej, inte tre saker. Två då. Jag vet inte om det är bästa av fem eller om det är bästa av tre, men det ser ut som att han sitter kvar då. Ja. Det kanske är bästa av fem hela matchen, eller hela tiden. Det är bästa av tre. Är det? Är det? Han kanske bara behöver